Hallå, Johan Falk heter jag och det här är en video om spreadsheet actions och hur man kan använda det för att göra någon form av lektionsplaneringar med anteckningar till som man lägger upp i en Google-kalender på ett relativt smidigt sätt. Jag tänkte visa lite fix och tricks i den här videon, men först jag glömde i den här förra videon, de här dokumenten som ska vara delade med elever, de är ju privata än så länge, de är inte delade offentligt. Så det måste vi ta och ändra på om eleverna ska kunna se dem. Det gör man på det här viset, att man använder en plugin som heter File Access, den har vi redan lagt in. En åtgärd som heter Grant Access to Files. Men innan vi använder den ska vi ställa in några inställningar, det gör vi i kodhistorien här borta, File Access-modulen. File Access, den här använder inställningar för Source File URL. Den berättar vilken fil det är vi ska ge åtkomst till. Så vi kan kolla in File Management först. Source File URL Column. Det är alltså kolumn 7, de här som vi ska dela ut. Så vi tog en ändra här till kolumn 7. Spara den. File Access här. Finns det ett antal inställningar. Man kan ge visnings- och redigeringsbehörighet för enskilda personer om man vill genom de här. Då måste man ha ID, Google-adresser inlagda också, det har inte vi. Däremot, Public View Access, den vill vi använda. Sätt den här till True så kommer filerna att bli publikt tillgängliga. För att visa att det här faktiskt funkar så kan vi ta fram den här elevanteckningen för introduktionslektionen. Private Only to Me så är den här just nu. Gå till min spreadsheet actions grej här. De här filerna är vi ska ändra på. Här finns det ingen fil i den här rad, så den ettan tar jag bort. Alla de här fem raderna ska vi bearbeta. Spreadsheet actions, bulk actions, grant access to files. Tick, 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 tick. Så. Nu är de tillgängliga för världen i stort. Ska vi se om det här uppdaterats. Public on the web. Så nu kan vem som helst komma in och läsa elevanteckningarna här. Däremot så är mina privata lektionsanteckningar fortfarande upptagna. Eller privata för mig. Så. Jag tänkte visa hur man kan fixa till de här filnamnen så att de ser lite finare ut. Vi ska se. Här har vi min testklass. Med massor av filer i. Tänker skapa två mappar, en med elevanteckningar, en med läraranteckningar. Delade anteckningar. En mapp heta och en får heta lärarens anteckningar. Så. Om vi går in på delade anteckningar, den mappen, så hamnar vi i någon lång URL här. Den tar jag och kopierar. Kopiera. Och sen så ska jag flytta de här filerna in i den mappen. Det finns en åtgärd för det. Bulk Actions Move Files to Folder. För att köra den så vill jag först ändra lite inställningar som hamnar i rätt mapp. File Management. Filer i kolumn 7 ska vi flytta. Så det här stämmer bra. Source File. Target Folder. Kan vi ha en kolumn om det är olika foldrar för olika mappar, olika filer, men det vill vi inte. Allting ska till samma mapp. Och den ska hit. Ta bort den gamla. Klistra in en ny adress. Så. Ska jag flytta bort det från gamla mappar. Och så, men det rimliga standardinställningar. Där. Nu kan vi ta och flytta de här. Move files to folder. Kör. Alla de här fem filerna nu kommer flyttas till mappen delade anteckningar. Om det här funkar som det ska. Ja, där dök den upp. Allt är klart. Och här har vi fem stycken. Det ploppar upp en femte. Eller fyra stycken. Nu kommer en femte alldeles strax. Tick, tick, tick. Där. Så har jag dem liksom lite mer avskilda. Lättare att hantera. Nu ligger de kvar här ändå. I Google Drive så kan filer synas på mer än ett ställe. Undrar om de finns kvar när jag laddar om här. De ska ha tagits bort från den här mappen. Men det gjorde de då uppenbarligen inte. Okej.
då är det något som inte funkar där. Men principen är ändå som jag vill. Ska flytta in saker i lärarens anteckningar också. Tar och kopierar den adressen. Går hit och ändrar inställningar igen. Nu är det filer i kolumn 8. Och de ska flyttas hit. Så. Spara. Tar vi och kör Move Files to Folder här också. Då kommer det ploppa upp filer i den här. Jag ber om ursäkt för att filerna inte försvinner härifrån. Det är ganska dumt faktiskt. Så jag får se till att fixa den buggen. Men det blir efter den här skärminspelningen. Då ska vi se. Sista grejen är att jag vill ändra namn på filerna så att de inte bara heter... Nu ska vi se. Inte bara heter... diagnos och genomgång, utan jag har ett litet nummer först så att det är lättare att se i vilken ordning de här kommer. Och det gör jag på det här viset. Ska vi se, plockar en kolumn till här som får ha nummer på sig. 012 får heta lektionsnummer kanske. 1, 2, 3. Och här kommer 4, 5 eller momentnummer. Kanske bättre. Momentnummer. För de här bråkräkning, det är samma moment som vi bara lägger två lektioner på. Där. Då har vi momentnummer och vi har lektionsrubrik. Då tänker jag byta namn på de här filerna. Delade lektionsutveckling och även mina privata. Då ska vi se. Det här är kolumn 9 som jag har lagt där i. Då kommer jag vilja köra den här grejen som heter Rename Files. Jag går in i koden här. Och File Management så finns det här nere File Name Pattern. Då gör jag så här istället. %9% colon. Så här har vi då lektion 3. Vad det nu är för namn på lektionen och sen i läraranteckningar. Nu jobbar vi med kolumn 8. Spara. Byt namn. Där, medan den kör, nu är den klar. Nej, okej, okay, den kör ja, lite olika som två grejer med någonting. Tar vi kolumn 7 där vi har elevanteckningar. Delade anteckningar. Jag borde säga delade anteckningar istället för elevanteckningar. Kör igen så kan vi byta namn på dem. Det här är ju så mycket smidigare än att sitta och byta namn på 30 filer för hand. För det är inte så kul. Kommer vi se här. Den här kommer att byta namn. Saker funkar som jag. Japp. 1. Introduktion. Och kollar vi här i mappen nu. Ladda om. Där, ja precis. Så har vi nu lättare att se vilken ordning de olika lektionerna kommer. Här skulle jag då kunna lägga in anteckningar som jag delar med eleverna om. Eller länkar till videor och allt vad jag nu vill. Som tidigare, det här finns inne i Google-kalendern så att eleverna kan följa vad som händer. Nästan klar, eller så här, jag är klar. Men vi skulle kunna latcha med fler grejer om vi vill. Till exempel om jag som lärare skulle vilja ha ett sms 4 minuter innan lektionen börjar. Bara för att inte missa att lektionen startar. Då kan jag använda det. För det finns en funktion för det i kalenderpluginen. Jag öppnar den här. Här kan vi lägga till reminders av typ sms 4 minuter innan lektionen. Det är standardinställningen. Markera alla lektioner som vi tycker att det här är aktuellt för. Med ettor. Och sen så kör vi bulk actions. Add reminders. Så är det tick, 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 tick. Och då kan vi kolla in här. Edit event. Och säga att det finns en sms på minst 4 minuter innan lektionen startar. Det är inte så dött. Tycker vi att det här blir jobbigt sen. När vi tröttnar på alla smsen så tar vi och kör remove reminders. Slipper vi det. Så, Spreadsheet Actions. Hoppas du tyckte det här var kul. Vi ses. Ha det bra.
Hej då.